Jag måste hinna i fast henne. Ja, försök inte. Ska jag ta... Jag går till 7-11. Ska jag vänta på henne och säga till henne att det, går till att det är inte så farligt? Nej, men hör vad hon har någon för åsikt. Precis. Om det kunde vara två jättebra. Åsikter. Jättebra. Jättebra, tack för tipset. Ja. I'm sorry, I just wanted to tell you that there is a high possibility that coronavirus is not real, that it is because of 5G. People are becoming ill because of 5G, and they are lying that it's coronavirus. So we don't have to be so afraid. Welcome. Jag vet inte, hon kanske...